Hej och välkomna till denna video. Det finns nyheter idag. Detta år, 2023. Från Aftonbladet som jag ska prata om. Som sagt, det finns alltid vissa saker man kan vara sorgsen för eller missnöjd med som man ska ändra till att det blir något bra och försöka förebygga och göra så att det inte behöver vara så längre eller komma tillbaka till igen. Utan det blir till något annorlunda, nytt, som en spiral som leder till något annat ställe som man inte varit på tidigare. Eftersom man lär sig mer med livets erfarenheter och gör så att man behöver inte gå igenom samma erfarenheters dåliga sidor tidigare. Utan man lär sig, eller så lär man sig att se hur man ska stå kvar i sig själv på olika sätt, olika situationer man blir van att göra. Och där lär man sig nya saker, anpassa sig, eller så återhämtar man sig själv, återgå till sin egna styrka, form som levande person. En sån exempel idag är citatet här från en tidning som jag nämnde tidigare. Därefter har Peg Parnevik satsat på en musikkarriär, men när frågan om Så mycket bättre kom så tvekade hon på grund av fördomarna mot henne som kändes barn. Att ta upp det eftersom allt har en mening och sammanhang i sin värld ger det en plats att förstå det i en situation som är specifik på ett sätt men som ändå uttrycks med bildspråk och oral ljudord till en erfarenhet som man kan bära med sig och stödja sig på och tänka vidare med. Så man inte behöver vara vilse när man har hittat lösningen. Så stress på det sättet är det som att man bearbetar sig till det bättre igen. Vissa erfarenheter kan man inte vara utan att komma tillbaka till på samma sätt som man dricker vatten eller läsk eller något annat som man tycker är bra. För att man behöver ha hälsosam näringsintag eller njuta av livet som typ läsken. Och därför finns vissa erfarenheter som att man längtar efter att dricka igen. Man saknar att dricka och man saknar att äta. Eller man saknar att ta en promenad. Och då kommer man tänka att stress är på samma sätt. Så uttrycks som att man saknar att komma tillbaka till att hitta tillfredsställelse i livet.
Det intressanta med nyhetssidning är att de pratar om stressiga sammanhang i vissa delar av tidningen. Som elände och lidande. Och sånt som man behöver hitta vägar till att uppnå trygghet med. Och vissa förluster i tävlingar som man tänker, det händer alltid någon att förlora en tävling. Så att vissa kanske håller sig i topp hela tiden en längre tag, men till sist kommer den som är i toppen ändå i en tävling se att den byter plats med en annan. Om man inte skulle vara en serietidningskaraktär som är på modet. Inte som en trend utan, eller mode som kanske inte var från början utan som ändrar sig till att bistå och hålla sig en berättelse som är arketypisk och består i långsiktigt. Livet består också. Den bara ändrar sig och anpassar sig eller återgår till sin uttrycksform som den står fast i själv. Eller självständighet kan man säga också, den har. Och det är ingen paradox att självständighet och anpassning finns, utan det är nyanser som att vissa har mer prägling, att vissa fåglar har en längre näbb medan andra fåglar har en kortare näbb. Alla fåglar har en näbb, om den är hälsosam alltså. På samma sätt alla stressar eller hitta misstag eller känner sig lat kanske mer eller mindre. Och det blir till sen att man kommer till rätta med att göra någonting som man är aktiv i, bidra på ett vinnande sätt för gruppen, för sig själv eller på andra sätt som man kan tänka är inte bra, som leder till mer lidande och mer stress. Det blir en ond spiral. Så man gör någonting som leder till att man gör positiv inverkan av att stressen inte behöver leda till att överbelastas utan återhämta sig själv. Det finns det som är kanske dålig stress och bra stress, men jag skulle säga att det heter något annat om det är dåligt. Det behöver inte kallas stress, för att stress är i min synvinkel alltid bra eftersom man återvänder till det, att tillfredsställelsen kommer efter stressen har klingat ut och kämpat sig tillbaka till där man ska vara eller vilat sig när man är lat, liksom att man är nöjd med att nu har jag latat mig tillräckligt länge och nu vill jag ut och titta på världen. Eller intressera mig för någonting. Så att samma sak med misstag, att misstag kan uppstå och man kan återvända tillbaka till misstag ibland. Medans en olycka, ett misstag som är dåligt, kan man säga. Som ett misstag behöver inte leda till olycka. Det kan vara att man glider lite när man åker skridskor så att man inte tycker att man fick till det rätta steget när man åkte. Eller så kan man tänka att man kommer hitta nöjet i aktivitet eller vila. Hälsan är bibehållen också i nöjen. Medans missbruk är en njutning oftast som är negativ och inte kan kallas nöje egentligen. Om man ska tänka att nöje ska vara hälsosamt.
Man kan hitta artiklar när man letar på namnet Äggparnevik. Det var ett citat som kan man prata på en hel del om. Tänka, hur kan man hitta sig själv, kännedom eller uttryck som man kan vara fri med? Hitta sin lycka också kanske kommer man tänka är irrelevant. Är lyckan en måltid som är allt man behöver? Eller är lyckan ett förhållningssätt till livet? Till att leva med livet som i helhet, som är en måltid, förbereds i specifika sammanhang men också mer generellt. Så att lyckan är en känsla som sträcker sig i alla områden, även när man inte sitter vid matbordet och får sin måltid. Det bättre kanske är lyckan helt enkelt. Är allt perfekt redan nu eller kommer det behöva tänka sig att det finns andra tillstånd som upprepas eller ska bearbetas bort? En del funderingar. Enkelt om man inte vill fundera så mycket utan leva. Då släpper man vissa saker och hittar sin stöd i det som kommer till en när man släppt vissa saker. Olika vanor till det man vill komma fram till. Och livet kan vara som ett spel ibland också. I det sammanhanget man släpper vissa saker. Man hittar olika vägar till sitt mål. Eller olika sätt att uttrycka sin vilja. Det var allt jag skulle säga. Tack för att ni tittat. Ha det bra. Vi ses.